kroppen ljus. En sak som tystar världens bröst och hälsar. Var dag kan man bli som rädd. Där och bevarar det fria och sina. Och människohjärtan vidar sig med nya fingers. Yeah.
Thank you.
den här söndagens första advents evangelietext som Ante ska få läsa. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget, skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnestol som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas: säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett fö, ett lastdjurs fö. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både det som gick före och det som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Är det någon som har varit på en flygplats för att möta någon som har kommit resande? Jag tror att det är ganska, eller några äldre, jag tror att det är ganska många lite nickningar här då. Då väntar man ju i ankomsthallen för att kunna möta någon som kommer resande. Advent betyder ankomst, att någon kommer. Och då har jag funderat på, men vad är det för ankomst det handlar om? Här finns ju inte en enda flygplan, eller hur? Nej. Men jag tänker på tre ankomster i tre olika tider, liksom. Först för länge sedan, för 2000 år sedan, så var det någon som kom till staden Jerusalem ridande på en åsna, inte med flygplan, för det fanns inte då, eller hur? Det läser vi svart om nu, det hör vi allihopa. Och folket där, de hade väntat länge på att Gud skulle sända den som han hade lovat skulle komma som en kung och som en räddare. Och så hände det. Den personen skulle rida på en åsna. Och det var ju det. Vem var det som gjorde det? Hörde ni det? Vem var det som red på åsnan? Kom någon ihåg det? Vem var det? Precis, bra man tror jag. Jesus var det som led på oss här. Och det gjorde han för att möta alla människorna och visa att han var den som Gud hade lovat skulle komma. Och ända sedan dess så har vi i kyrkan varje år på första advent läst om när Jesus kom ridande in på åsnan. Och sen varje jul så har vi firat Jesus födelsedag. För det var ju så att Jesus föddes i stallet i Betlehem den första julen. Men advent är inte bara dåtid, det som händer då. Advent är också nutid. Just nu, just här idag, så får vi vara med om ett möte. Som i en ankomsthall på en flygplats, kan man säga. Men man skulle kunna tänka sig att vi var ett gäng journalister som skulle ta emot en kändis som kommer. Och då kanske man är där med sin mobil och försöker få en bild eller till och med få en kommentar i sin inspelning. Och så blir vi överraskade. För den här kändisen, han kommer liksom inte där i ett moln av parfym och säkerhetsvakter överallt och bara sveper förbi. Utan han böjer sig fram och så säger han: hej, jag skulle vilja prata med dig. Vad roligt att du har kommit för att möta mig. Vi kan väl träffas en stund. Och så tänker jag att Jesus gör. Och eftersom Jesus är Gud så kan man göra det med var och en av oss. Inte bara en, utan alla. I våra hjärtan. Så Jesus kom för länge sedan.
förstås i våra hjärtan nu, här. Men vad är den tredje advent? Den tredje ankomsten? Jo, det tänker jag är det som händer, det som kommer. När vi får ta emot det som Gud vill ge oss. Av ljus, av hopp, av medmänsklighet. Det som vi kan ta med oss in i framtiden. Det som behövs så mycket i vår värld, inte minst idag, i vår tid. Och som ni sjunger om i körerna. Och nästan varenda sång som ni håller på och sjunger idag. Det är så härligt. Och det får vi bära med oss in i adventstiden, in i jultiden och efter det också naturligtvis. För att vi inte vill ge upp om att vara människa. För att vi inte vill ge upp om att visa omsorg. Och framförallt för att Gud inte ger upp om oss. Om att ge oss ljuset som gör att vi kan bli ljusspridare. Och då blir både alla ljusen som vi tänder och vi själva. Vi blir som ljusen i kanterna på en flygplats. Där landningsbanan är, alltså landningsbanans kanter. Som visar att här kommer Guds frid och ljus och hopp till oss var och en och till hela vår värld. Nu så får vi sjunga om att Jesus som var släkt med kung David för jättelänge sedan kom som ett barn med kärlek till vår jord. Ett litet barn av Davids hus. Ett litet barn av Davids hus.
Thank you.
Hjälp oss att ta hand om varandra och bry oss om växter och djur. Låt alla små och stora få vad de behöver. Mat, kläder och ett hem att bo i. Trösta alla som gråter. Hjälp sjuka, ensamma och rädda. Vi ber för oss själva, för våra familjer, vänner och bekanta, för de som vi tyst nämner för dig. Låt det bli fred och rättvisa på jorden. Hjälp dem som bestämmer mest att tänka på dem som bestämmer minst. Tack Gud för att din kärlek räcker till alla. I Jesu namn. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Nu sjunger vi om de 1000 ljudet. Thank you.
Thank you.